Ja, jag börjar klättra på väggarna här hemma. Det går inte så bra. Det är skitsvårt. Man borde vara bra på det. Så borde man i alla fall kunna komma uppåt. Men det är skitsvårt. Jag förstår att man inte ska nå den punkten när man börjar klättra på väggarna, för att då kommer man inse att det är omöjligt. Och då mår man skitdåligt och vill ta livet av sig. Jag borde ha lärt mig vid det här laget. Tänk om man ändå kunde vara en av dem som var hemma och klättrade på väggen hela dagarna.